presskonferensen efter matchen mellan Malmö och Oskarshamn som gästerna vinner här med 3-0. Vi låter Fredrik Söderström inleda. Tack så mycket för det. Känns lite som efter någon förlossning eller någonting för oss. Det är våran första tre poängar den här säsongen. Vi har varit rent ut sagt bedrövliga i alldeles för många matcher på bortaplan. I synnerhet i vår förmåga att studsa tillbaks. Vi kan starta matcher bra men har liksom vikit ner oss på något sätt och varit lite stukade där. Idag lyckas vi genomföra 60 minuter på ett sånt sätt som vi hade pratat om. Och det är naturligtvis jätteglädjande för oss. Jag tycker väl, tar jag den första perioden, så har ju Malmö ett ganska intensivt tryck på oss, stora delar av den, vilket naturligtvis bör resultera i mål för dem för att man ska få lite svung i sitt spel och få det tryck och trygghet som är nödvändigt. Istället får vi peta in ett fint mål av Zanetti ganska tidigt som på något sätt ger oss hopp om livet. Skottstatistiken ger jag faktiskt inte mycket för. Jag funderar emellanåt vad det är för folk som sköter det där. Åt alla håll spretar det. Men det är klart att det är klar fördel, puckinnehav och tryck till Malmös fördel. Men tycker andra perioden blir bättre från våran sida. Vi får smacka dit en tidigt i powerplay som är en spelform där jag tycker att vi är relativt stabila över tid. 2-0 följs upp av 3-0 på Engsunds kasse där back och en fladderpuck som dunsar in. Och jag har lärt mig, fast jag är grön i branschen, att det mentala spelet är jätteviktigt. Och det är klart att tryggheten vi får i att göra mål och få grepp på matchen, frustrationen ökar hos våra motståndare. Tredje perioden tycker jag att vi hanterar på ett bra sätt. Jag tycker att vi spelar med förstånd och vi spelar med den noggrannhet som är nödvändig. Jag är jättetacksam och glad för 3 poäng. Jag är ännu gladare för att våra killar får se hur vi ska agera mot lag på bortaplan för att vi ska kunna vinna matcher. Vi får inte vara så naiva och blotta oss som vi har gjort. Och i den meningen så tycker jag att det är en alldeles strålande match från våran sida. Sen får var och en göra sin bedömning om det skottet man tittar på eller puckinnehav eller tekningar eller vad det nu må vara. Jag gissar att vi förlorar all sån statistik. Men vi gör 3 mål. Vi släpper inte in något mål och jag ber inte om ursäkt det minsta för poängen. Tack Fredrik. Mats Rust. Det var ganska bra sammanfattat. Vi har första perioden. Vi har 10, tycker jag, bra målchanser. De har en bra. De sätter sin. Vi är ineffektiva, gör inte det. De får ledningen där och tycker ändå vi håller ihop fram till 2-0. Sen efter 2-0 så börjar vi göra allting som inte vi har tränat på. Åker lite för oss själva. Vi gör egna jobb. Vi hamnar i samma korridorer. Vi åker överallt. Inte alls någon fokus på det. Sen gör de 3-0, sen går vi ner på folk inför tredje redan från start. Så tänkte, får vi in ett mål så tror jag att vi skulle haft en bra chans att kunna vända det. För då hade vi fått lite drag i det hela. Så vi satsar ju rätt mycket för att få in ett mål i tredje perioden där. Och lägena saknades ju inte. Så tog inte målvakten om så träffade vi Plexi där och mitt ifrån slottet. Det var mycket lägen där, men... Men när de gjorde 2-0, då tappade vi vårt koncept. Sen måste vi vara effektivare. Det är lite tillbaks till det där som vi hade lite problem med i början, känner jag. Sen tycker jag väl också att vi kan täcka lite skott som vi gjorde när vi vände den gick tungt där i början. Då täckte vi mer skott. Nu glider vi lite ur skottvinkeln, vi vill inte ha den på oss. Ställer Pontus lite otacksamt där bak så vi skymmer han nästan istället för att hjälpa. Tack Mats. Några frågor? Det var lite det jag skulle fråga dig om, att Oskarshamn står upp för sin målvakt betydligt mer än vad era backar gör. Ja, första målet är den chansen de får. Glider vi ur. Varje lifton hade en olycklig kväll. Man var inne på alla tre bakåt. Och tycker det är boxplay och vi blir trötta där. Får inte ut den och sen så orkar vi inte varje åka ner och ta upp den. Och sen var inblandad rätt mycket där. Så man... Men samtidigt så får vi inte vara så jävla ineffektiva heller. Så det är lite åt båda hållen där nu. Tillbaks där igen. Jag upplever det som att ni skjuter mycket skott utanför också. Ja, exakt. Framförallt i tredje perioden tycker jag där. När vi gick för att få första, få hål, spräcka nollan då. För att få lite boost då, och få med oss publiken och fansen då. Och sen så får jag energi av det. Men vad fan, det som du säger. Jag vet inte hur mycket vi sköter plexer där. När vi spelar fram oss till bra lägen där i tredje. Ja, det är mitt i slottet. Ja, flera gånger.
Håller med dig. Vad säger du om McCrafts inträde i laget? Ja, men han är bra för oss. Han passar i vår miljö och med den hockey vi försöker spela. Sen har han fortfarande en anpassningstid efter att ha varit längst ner i frysboxen där. Men han trivs hos oss, så jag tycker att han tillför offensiv spets. Han får göra ett mål idag och skapa lite, så att vi är tacksamma att vi har honom. Och din målvakt, vad säger du om honom? Jag tycker att han är alldeles strålande och har varit det över tid. Och det är klart att det skapar lite trygghet i hela vårt spel också. Han låter som en bondskurk och har svårt att uttrycka sig språkligt på engelska, men han får prata vilket jävla språk han vill så länge han är sådär bra. Låter som han ska inte göra. Ja, gör det. Då är mission impossible. Fem frågor. Då tackar vi för den här kvällen. Tack så mycket.